fuck the story liksom. Nu går vi all in här liksom. Jag vet inte. Vad gör du? Det låter piper som fan. Ja, vad händer? Spring nu. Upp och ta benen och spring. Rosten! Okay, vi kryper istället. Jefferson! Vad är det här? Är det någon story eller? Nice. Earthquake? I'm short. Need more energy. Now we're cooking with gas. Oh, gifts. What else? Tack. Oh, det kommer två till. Tjena. Jag vet ingenting typ om när jag spelar. Så bra. Öppna den här. Son of a bitch! Crowd killer! Klarar vi den?
Vad är det här till? Vad hände? Jag fattar ingenting som jag väntat. Varför händer det här? Det här är inte lika roligt som fucking vanligt heller. Vad händer nu? Shit. 2, 1. Kör. Det är en zombie som fan står ju stilla. Vad är det för något? Don't save me. Don't save me. Yes, please. You're okay. Love the dominate. I don't have a way. I can still bro. Fight. Då alla nu. Vad hände? Alltså det här var inte roligt. Nej som tror det alltså. Nej som tycker det är roligt. Är konstigt. För kör inte det här igen. That's my point. Don't. Ses nästa vecka. Hej då.